Tack så fan för att ni är kvar och lyssnar på oss också. Det är The Chamber of Emancipation. Tack så jättemycket. Som ni kanske vet har vi ett album som vi hoppas kunna släppa någon jävla gång. Nästa låt är ytterligare en singel från den som vi har släppt. Det är Insidious Savior. I'm gonna go get some more.
Det är faktiskt helt otroligt vad jobbigt det här är. Det här var den näst sista låt för kväll. Och den heter Empire of Gloom. Thank you.
Tack så mycket. Det är klart att vi ska köra till. Oh ja, det blir en gammal klassiker. Mistress of the Soil. Fy fan för det här. Okej. Det är Whisper Carnotes, som ni kanske vet. Köp våra merch, om ni redan har gjort det, köp lite mer.